Så där, jag har funktionen f av x som är detsamma som 3x. Undersök om det gäller att f av 20 är lika med 2 gånger f av 10. Då får vi helt enkelt ta och göra två stycken beräkningar här. Vi får ta och beräkna f av 20. Vi kallar det för vänsterledet. Och det betyder då att jag ersätter x med 20 här. Så jag får 3 multiplicerat med 20 som är lika med 60. Och så sen högerledet. 2 gånger f av 10. Det blir detsamma som 2 gånger och f av 10. Då ska jag ersätta x med 10. Så då får jag 3 gånger 10. Och 2 gånger 3 gånger 10, det är också 60. Så vänsterled är lika med högerled. Så det här är OK. Så svar. Ja. Det stämmer.